Tjena allihopa, det här är avsnitt 3 och jag och Kalle är på väg upp till bergen för att filma lite och göra snygga bumprar som det heter. Vi har aldrig varit där så vi har ingen aning hur långt upp det är och det börjar snart bli mörkt. Julan var tvungen att köpa en toast så att vi är lite sent ute. Det är lite sent ute så att om jag har otur så blir det mörkt när vi är på väg ner. Då kanske vi blir uppätna av lejon. Det finns lejon här nämligen. Kalle, vet du vad vi ska nu eller? Hur fan vet att vi ens ska hit, Kalle? Har du sett var man går upp? Kalle har gått här en gång förut. Och han kommer tydligen ihåg exakt alla hörn och kanter var man ska gå. Så hans lokalsinne är ju helt sjukt. Det här är alltså det första trappsteget i våran bergsklättring. Och det är bara... vi har ungefär 300 till. Rakt upp, sen en liten slingerbacke. 300 till kanske, och sen är vi uppe. Då kör vi! Bambol. 1, 2, 3, 4, 5. Nu är vi alltså alldeles strax vid viewpointen. Där tydligen ska man tydligen kunna ta fina bilder och sånt. Men grejen är att jag känner typ redan nu, även om det typ bara är 100 meter kvar, så vill jag ändå ge upp och gå ner. Det här är så fucking jobbigt alltså. Det är helt sjukt. Jag vet inte om ni kan se mitt svett i facet. Nej, it's good. We're filming. Thank you anyways. Ja, det här är fan jobbigt alltså. Mycket jobbigare. Det är bra att vi skulle ta typ så här. Var det en kvart? Ja, det känns som att jag har gått i en halvtimme. Grejen är att solen ligger på hela tiden, även om den håller på att gå ner nu så är det ändå sjukt jävla varmt alltså. Nu är vi äntligen här. Jag är så jävla slut, jag vet inte ens vad jag heter längre, men det är fan värt det alltså för att utsikten är helt galen här. Dock är det fett svårt att få med det på kamera, men jag lovar att det är riktigt jäkla vackert. Så nu ska vi bara softa ett tag så ska vi ner igen och det kommer att bli jobbigt. Vad händer nu, boys? Nu har vi precis landat på hotellet efter en jobbig dag. Du måste dela säng där. Nej, det måste vi inte. Okej. Men hur som helst, det har varit en jobbig men jävligt rolig dag. Vi har snorklat, vi har åkt banan och så har vi... snorklat? Så inte du? Åkt banan. Det sa jag också. Nej, klanschade. Hur som helst. Och det var chill. Dela säng. Och nu... sluta. Ja, nu blir det ett montage som vi kollar på. Jonas! Nu ska vi snorkla. Sådär, då var resan slut tyvärr. Men om ni vill se mer av sånt här så kan ni gärna likea, kommentera och bara titta och njuta. Njuta. Vi ses.